fram. Liksom det som är sant. Jag börjar. Jag har börjat bli. Shit, som jag kommer gråta någon. Vad sa du? Jag var nära kameran och viskade någonting till. Jag viskade någonting. För helvete katten. Alltså inte det, alltså sen. Inte lite längre. Jag hatar dem i dag. Men alltså, när man kollar i Champions League. Champions League, det är bara hela världen, eller hela Europa. Då är det på den. Oj då. Har du hört sån grej i lätt? Nej, jag hatar dem lika mycket. Nej, inte på. Men visa hans video på mikrofonen. Det är så fint. Hela skolan. Fina. Fan, det är nu det. Jag vet inte om det gör det. Det är allt jag med alla dem. Så fan, vad kul. Du stod med jättemycket. Nej, jag slutar finna. Vem? Åh! Oh.